Ja, så var man tillbaka på hotellet igen efter några mycket, mycket intressanta timmar nere i gruvan här i Kiruna. Det är ganska sent, hörni. Snudd på dags att gå och lägga sig i bingen, och TV4 är förstås tillbaka imorgon igen. Lördag är det då, med sport i tipslördag, loket i bingolotto och en mycket rafflande långfilm och mycket, mycket mer. Vi har under kvällen här inte bara besökt gruvan utan dessutom Arctic Light Film Festival, som filmfestivalen heter här i Kiruna. Den är tillbaka imorgon också, och läser jag lite grann i deras program här så ser jag bland annat att klockan 13 så blir det prisutdelning i videofilmatävlingen. Klockan 14 visar man djungeldjuret Hugo. Klockan 16 visar man filmen Efter imorgon ses vi inte mer. Och klockan 18.30 är Vita och mycket, mycket mer än så förstås. Har ni vägarna förbi Kiruna, då är ni välkomna in. Nu är Hunter sista utpost den här TV4-natten. Sov så gott och god natt.